Välkommen till digital andakt i Sundsvalls församling. När det här spelas in så är vi i Martin Luthersalen i kyrkans hus och ut oss viner snöstormen. Men det är gott att vara här inne i värmen. Vi samlas kring budskapet tredje söndagen efter 13 dagen då temat är Jesus skapar tro. Vi läser dagens evangelietext som är hämtad från Matteus evangeliet, 8:e kapitlet. När Jesus gick in i Kafarnaum kom en officer fram till honom och bad om hjälp. Herre, min tjänare ligger förlamad där hemma och har svåra plågor. Jesus sade, ska jag då komma och bota honom? Officeren svarade, Herre, jag är inte värd att du går in under mitt tak. Men säg bara ett ord så blir pojken frisk. Jag är själv en som står under befäl och jag har soldater under mig. Och säger jag till den ene, gå, så går han. Och till den andra, kom, så kommer han. Och säger jag till min tjänare, gör det här, så gör han det. Jesus blev förvånad och sade till den som följde honom. Sannerligen, inte hos någon i Israel har jag funnit en så stark tro. Jag säger er att många ska komma från öster och väster och ligga till bords med Abraham och Isak och Jakob i himmelriket. Men rikets egna barn ska kastas ut i mörkret utanför. Där ska man gråta och skära tänder. Och till officeren sade Jesus, gå, du trodde och det ska ske. Och i det ögonblicket blev pojken frisk. Vi ser den överallt, skyltarna. Vi ser dem och ändå inte. Vi vet att de finns, men vi tar ju dem inte riktigt på allvar. Det är ju först när krisen kommer som vi verkligen behöver dem och då blir de tydliga. Ibland ställs vi inför en situation som är för svår för oss och vi ser ingen lösning. Kan det finnas en väg när alla vägar är stängda? I dagens evangelietext möter vi en romersk officer, en centurion. En man som har under sitt befäl 100 personer. Han är van att lyda och ge order. Han har makt. Men nu är han hjälplös. Nu är han maktlös. Hans tjänare, ordet kan vara både tjänare och pojke, i vilket fall har en relation till den här tjänaren eller den här pojken. Och den är sjuk och han har sökt alla vägar som går att pröva. Så sätter han allt på spel genom att be en kringvandrande judisk messiasgestalt om hjälp. En judisk man fick på den tiden inte ha samröre med en hednisk soldat. Det sågs både som orenhet och landsförräderi. Och det är officeren medveten om. Inte ens när Jesus själv tar steget och erbjuder sig att komma hem till honom. Inte ens då vågar han säga ett ja. Men han säger, jag är inte värd att du går in under mitt tak. Som i flera sammanhang så blir tron lätt en fråga om prestation, om en förmåga, om att klara av något. Här ser vi en människa som i sin nöd sätter sin tillit till Jesus. Han vet att han kan avvisa honom, men ber, säg bara ett ord. Bortom dialogen finns ett möte. Det finns en kärlek som är tydlig i detta möte. Jesus ser officerens uppriktiga omsorg och kärlek till sin tjänare. Det är en sådan kärlek som vågar be om hjälp. Som vågar sträcka sig efter en nödutgång. Som vågar sätta allt på spel, även sin egen ställning och sitt eget anseende. Och Jesus ser och möter den sökande tron som inte kan annat. När Jesus lyfter fram officeren och säger en sådan stark tro,
så är den starka tron ett rop på hjälp och en svag längtan efter tillit. Det är något annat än att kunna alla svaren, att briljera med ett logiskt resonemang, att leva ett moraliskt rättfärdigt liv. Nöden föder ärligheten. Jag kan inte annat. Och till den som i sin nöd, i sin ärlighet och i sin sanning har svårt att tro, så är jag säker att Jesus finns där. Är det inte så för oss att tvivlet är trons baksida? Anna-Greta Wide skriver i en av sina dikter: Famn som bär mig idag, bär mig också imorgon, imorgon när jag förnekar dig. Inte ens i den djupaste förnekelse försvinner Guds kärlek. Det är den gudomliga kärlekens hemlighet att den bär mig. Inte att jag skapar tro, utan att tron föds i mig. Även när jag inte själv kan ens finna nödutgången. Gå, sa Jesus till officeren. Våga gå i tillit att undret kan ske. Du är buren. Och de orden sägs också idag. Våga gå och vila i din väntan. Vi får avsluta med några välsignelseord som ibland har använts vid familjegudstjänster. Du får gärna vara med i rörelserna om du vill. Gå nu i frid. Gå nu i frid. Låt Guds kärlek omge hela dig. Överallt. Överallt. Där du går. Där du går. Amen.